allihopa och välkomna till en ny video. Idag är äntligen dagen här när ni ska få hänga med när jag först har en clubfitting tillsammans med Titleist. Jag får hem mina klubbor och sista delen är när jag testar de här nya klubborna. Och om det är så att ni inte vill se varenda liten sekund av den här videon så kan man ju välja så olika kapitel. Så första delen är ju just när jag är på Arne Golfklubb med ett proffs eller liksom en expert inom just clubfitting. Och sen så när jag får hem klubborna, men ni kanske bara vill se när jag är ute och spelar, då kan ni bara spola dit så att ni just får se det som ni tycker är allra roligast. Så hoppas ni är taggade, häng med! Hej allihopa och välkomna till en ny video. Idag ska jag äntligen få testa ut nya klubbor. Och jag befinner mig på Arninge Golfklubb. Och vem är du? Tommy Walter. Tommy Walter. Och du jobbar på Titleist. Ja, exakt. Så att det är jag som kommer hjälpa dig i den här djungeln med material. Ja, för alltså jag har ju då golfklubbor. Det är ju ett, liksom ett krav när man spelar golf. De här är ju kanske 11 år gamla. Och jag ska helt enkelt bara få se hur stor skillnad det liksom egentligen kan bli av att få nya klubbor. Så ja, vi sätter igång. Men om du bara får liksom en första bara blick på de här, vad känner du? Ja, men exakt. Så om vi delar upp det här i tre sektioner så har vi ju järnklubbor. Och så har vi de kortaste wedgarna och sen så har vi då träklubbor. Och alla de här klubborna har ju några på nacken. Det behöver inte vara dåligt, men okay, troligtvis har det hänt ganska mycket med materialet. Ja. När det gäller kontroll, men också längd. Det säger folk. Ja. Om vi kollar på de här då, så kanske vi kan hitta någonting bättre, snällare. Okay. Men framförallt så att det är anpassat för dig när det gäller skaft, skaftlängd, vikt, flex och sen det här med vad man kallar live-vinkel. Okay. Så det ska vi kolla av idag. Ja, men, så vi börjar med järn. För jag tänker att vi får igenom det, för då kan vi också kolla lite grann på hur de kortaste klubborna ska se ut. Det som är över, och sen kan vi hoppa över till driver och eventuell spoon då. Vi jämför med järnsjuer, så det är den du ska börja med att slå. Så vi tar några slag med den så att jag får en uppfattning om hur, vad du har för tendenser. Ja, men precis. Så den är ju höger och vänster. Alltså, precis. I höstas fick jag reda på att jag har tendens till vänster. Ja. Och det visste jag inte. För jag har aldrig sett att den gått vänster. Men efter det började jag slå vänster. Ja. Och nu verkar de gå till höger. Ja. När du slår en vanlig järnsjua, upplever du att du slår för högt? Lagom högt eller för lågt? Jag antar att det är lagom högt. Okay. Alltså jag har aldrig haft problem med låga slag liksom. Har du någon favoritboll? Prov 1. Ja. Ja. Och försök fokusera att slå mot den vita pinnen. Ja. I will try. Ja. Kan vi ta en sista där nu? Och är det där mer av din miss? Att den läcker ut till höger? Ja. Ja. Som du upplever det själv då? Ja, absolut. Ja. Målet med en ny järnklubba nu då, för dig själv. Vill du ändra på bollflykten, förutom att den går höger då? Vill du att den ska gå längre, högre? Något Nej, inget behov av det. Inget behov. Bara rakare. Känslan, är den bra eller känns klubban för tung eller för lätt? Nej, jag tycker den känns bra. Men jag har haft en sväng så jag vet ju ingenting annat. Nej, då tar jag den. Ska vi kika lite på vad det är. Den här är typ 3/4 tum längre än damstandard. Okej. Okay. Hur lång är du? 1,71. Och det har nog varit sedan dess. Ja. Aldrig, eller slutade växa när jag gick i sexan typ. Det här är en svingviktsvåg, så den kollar balansen på klubban, om den känns tung eller lätt. Och nu är den inne på något som heter D1, vilket är lite tyngre än damstandard. Det säger egentligen inte så mycket, för det säger ingenting om totalvikten. Så alla klubbor väger olika. En järnsjua, din järnsjua väger 410 gram. Sen kommer nästa klubba, järn 8, då kommer det vara tyngre huvud, sen kommer det väga annorlunda. Okay. Järn 6 kommer att vara lättare huvud, sen kommer också väga annorlunda. Mm. Greppet väger väl kanske runt 40-50 gram, beroende på vad det är för grepp. Och sen kommer skaftet här på. Men bra. Vad fick du för liksom information om den klubban? Alltså, känns den liksom helt off? Nej, gud nej. Nej. Det är absolut inget. Jag vill bara veta vart du är någonstans idag. Vad du liksom svingar med för någonting. Om du svingar med jättetunga, jättelätta, jättelånga, jättekorta. Så att jag kan bygga någonting som du känner dig bekväm med. Så att det är väl egentligen det. När det kommer till skaft. Se här, det finns ju en djungel med skaft. Ja.
Och alla har olika längder, vikter, flex, olika profiler för hur mycket de böjer sig. Mm, mm. Det är någonting som kommer passa dig bättre. Vi vill försöka gå så lätt vi kan kontrollera. Så att jag börjar med ett skaft som jag tror är ganska likt det du har. Ja. Sen har vi massa olika huvuden nu. Men gud vad sjukt. Att man kan bara skruva på. Liksom. Ja, så att när du provade ut dina gamla klubbor. Ja. Då var det ju kanske två modeller. Ja. Nu har vi bladklubbor. Mm. Vi har förlåtande proffsklubbor. Vi har starkare klubbor i loft med olika tyngdpunkt så att de kommer gå olika högt. Jättemånga olika modeller, alla olika loft. Mm. Så att vi går från 35 till 34 till 32 till 31 till 29 till 26. Okay. Mm. I samma huvud. Mm. Så precis som man provar driver, ska man ha 8, ska man ha 12 grader. Mm. Så provar man igen på samma sätt. Mm. Behöver jag slå högre, lägre, mer spin, mindre spin. Mm. Beroende på hur man... Så att de klubborna ska vi testa, inte allihopa. Nej. Det behöver vi inte göra. Jag kommer börja med den här profilen. Mm. Och så ska vi se om vi får ut både höjd, längd och kontroll. Ja. Och blir det så att det går för långt, då har vi troligtvis gjort avkall på någonting. Ja. Typ spin, så att den inte stannar tillräckligt bra. Okay. Så att det måste vi vara noga med. Mm. Vi kan inte bara fokusera på längd exempelvis. Men vi börjar slå den. Ska vi se vad som händer. Och det här är bra längd och så för mig. Det kommer vi se nu. Oj. Ja, det kändes direkt. Ja, sköna grepp. Ja. Lite nyare än vad jag har. Och nu kommer vi kommer testa massa olika skaft, olika huvuden, ja. Olika vinklar, olika längd, olika vikter. Ja. Så att det kommer troligtvis kännas halvbra tills det blir riktigt bra. Okej. Okay. Så att du blir inte, liksom, känner inte att det är tråkigt om det bara liksom går dåligt i början. Precis. Hur ska jag tänka? Liksom, jag ska bara se bollflykt eller liksom hur... Det, du ska fokusera på att bara slå. Ja. Om det är någonting som du upplever som är bra så får du gärna säga det. Men annars du ska inte försöka anpassa dig till klubban. Nej. Så. Vi ska kolla lie nu. Jaha. Och lie-vinkel, det är vinkeln på klubbhuvudet i förhållande till skaftet. Ja. Och då drar jag ett streck på en boll så här. Superenkelt, kan vem som helst göra. Så det är bara viktigt att det strecket är rakt, för det kommer bli ett streck på träffytan sen. Mm. Hur jag träffar bollen? Ja, exakt. Gud. Och det gör ingenting att du blev lite tjock där. Vad så bra slag, alltså jag är helt grejen. Ska vi kolla? Ser ni att det blir ett streck på träffytan? Och det är ganska rakt, eller hur? Mm. Inte så snett. Nej. Hade det varit jättesnett. Ja. Då hade vi varit kanske, då skulle vi titta på att vi ska bocka om klubban. Okay. Man kan även titta på hur mycket gräs det är. Tå mot häl. Mm. Och om det är någonting så är det mer gräs på tån än bara på hälen. Mm. Det betyder att du kanske träffar det mer sådär i marken. Mm. Om vi går över till datorn. Det slaget säger 60 dynamisk lie. Standard är 63, så det betyder att du slog den flakt. Men 65 på det. Där har du dragit ner tån i marken. Mm. 65. Där är standard. Så att du är fler slag med tån ner i marken. Okej, okay. Och vad innebär det? Det kan då... det betyder att tån trycks ner i marken. Antingen för att skaftet är för mjukt. Eller att du står för upprätt. Jag ska inte ändra på dig. Nej. Vi ska ändra klubban efter dig. Mm. Så att vi vet inte om det är lajen eller om det är skaftet. Mm. Eller om det är skaftlängd. Eller vad så att det är det vi ska testa. Mm. Så att jag börjar med att skruva om den så att den sitter mer upprätt. Okay. Det här med live-vinkel. Mm. Det viktigaste, oavsett live-vinkel, är att vi bibehåller hög bollhastighet. Ja. Och då är det alltså riktningen som är det viktiga. Mm. Inte hur torvan Nej. Är djup i tån eller djup i hälen. Det är inte, alltså just det med strecket, det är bara en indikation på var vi ska gå någonstans. Okay. Testa nu. Sjukt om man bara så här... Känner skillnad på varje liten korrigering. Ja. Men att det är så små detaljer som gör. Ja, alltså... men det är så... Fan, det här är... Alltså, kolla alla andra marknader. Du provar ju ut precis allting. Och det här är en ganska stor del i en utprovning, att du har rätt lie. Så att om du slår med tån ner i marken så kommer du troligtvis starta mer höger. Troligtvis. Ja. Mm. Mer upprätt så kommer du troligtvis starta den bättre i vänster. Oj, vad sjukt. Ja. Men det här, allt är ett stort kanske inom golf. Okay, det finns inga absoluta sanningar. Nej.
slå ett slag till. Och den känns inte för lång eller för kort. Nej! Gud vad jag träffar avigt. Du spinner den helt okej. Okay. Vi ska testa en klubba som kommer spinna mer. Vart här ser man spin? Här uppe. Spin rate. Okej, okay, den, ja. Vad säger de där siffrorna? Vad säger du, 6000? Ja, nej, men exakt. RPM? Ja. Mm, så att det, för dig så är det ganska mycket spin. Och spin, okay. Den spinner ju, en boll spinner runt sin egen axel. Ja. Så att den kan inte spinna åt två olika håll. Nej. Så den har alltid backspin. Ja. Mm. Och sen behöver man mycket med ett järn för att den ska stanna snabbt. Mm. Mm. Lite mindre med driver så att den kan flyga långt. Såklart. Mm. Så att pratar man förlåtelse när man pratar järn så pratar många om förlåtelse i sidled, men de glömmer distanskontrollen. Mm. Så många förlåtande järn idag kanske går rakt. Men ibland så går det kort och ibland så går det väldigt långt. Mm. Och då åker man över grin så måste man chippa tillbaka och rädda sig. Så att då blir det inte en mer förlåtande klubba. Nej. Det blir ju sämre klubba. Mm. Ja, verkligen. Ja, det gillade jag faktiskt. Det ser ut på de här siffrorna som att du har väldigt bra stoppkontroll med den. Okej. Okay. Mm. Här tittar vi på det. Ja. Hur bollen kommer ner mot marken. Landing angle. Exakt. Mm. Den vinkeln ska vara, vad vi tycker, mellan 45 och 55 grader. Okej. Okay. Och du ligger på 49, så det är perfekt. Mm. Så då har du bra stopp. Okay. Mm. Det ger mig en indikation på att dina längre klubbor kommer du kunna spela med utan större problem. Mm. Så har man för flack bollflykt, då måste vi gå till ett större chassi med mer fart som går högre. Mm. Så att vi har T-serien, det är 1, 2, 3, 400. Mm. Desto högre siffra, desto mer fokus på längd är det. T-100 skulle jag säga personligen då, är det mest förlåtande klubbar du kan tänka dig som inte då är designad att gå längre. Så här har du klassiskt loft. Okay. Så att det betyder att det finns ingenting som ger extra fart eller någonting, utan det är du som levererar längden. Mm. Upplever du ett annat ljud? Ja, lite så här lättare. Eller, ja. Upplever att det är en annan bollflykt? Högre. Ja, och det kommer ju från det svagare loftet. Ja. Där kan vi stanna. Den här klubban ger dig mer spin. Ja. Så att den stannar snabbare. Men du kommer slå nästan en klubba kortare. Jag ser det. 125. Den andra var så 139 typ. Ja. Ja. Och vad vill man där? Eller det beror på vad jag vill. Hur mitt spel ska vara. Liksom. Vad jag tycker så har du bra stopp med de tidigare modellerna. Mm. Och det känns ju, om inte du tycker att den här var mycket skönare och bättre och snyggare. Mm. Så är de andra bättre för att du bibehåller den längden som du skulle kunna ha. Mm. För att du har tillräckligt bra stopp. Mm. Så att, annars har man inget stopp i bollen, ingen spin. Ja. Då går man till den här. Okej. Okay. Då ska vi testa olika skaft. Mm. Okej. Okay. Båda presterade bra, det är därför jag låter dig lite bestämma. Mm. Mm. Jag är inte den personen som liksom kommer säga åt dig vad du ska ha. Men om du har svårt att bestämma dig, då kommer jag ge dig en stark rekommendation. Mm. Men det är ju i slutändan du som ska spela med klubben och gilla det du spelar med. Så att nu har vi då slagit med 95 gram i järnskaftet. Ja. Vi ska hoppa ner nu till 65 i grafit. Bara för att vi hoppar så långt ner vi kan. Ja, för att se om det är helt galet eller om det blir ännu bättre. Oj, och blir det lite för lätt, då går vi upp några steg. Ja, för bara, okej, så det gör att jag kommer slå kortare? Eller är det att, eller vad är det som skillnaden på grafit och liksom så att det finns en idé bland golfare att man ska slå längre om man går till grafit. Jaha! Men det är inget som vi ser någon stor skillnad på. Nej. Skaftet är väldigt ansvarigt för det som händer i sidled. Mm. Mm. Så om det är för mjukt och för lätt, framförallt för lätt, då kommer du sprida bollen. Ja. Svårt att starta den rätt. Mm. Är det för mjukt så kommer du troligtvis dra den till höger. Men det där är spelarberoende. Mm. Mm. Det är klart att med lättare skaft så har man teoretiskt möjlighet att slå den snabbare. Men det behöver inte bli så för dig och det blir inte så stor skillnad oftast. Mm. Okay. Så att vill man slå längre då ska man kolla på det här. Mm. Och det här tillsammans med dig är motorn, det som ger mer fart. Mm. Är du otrygg då kommer du sänka hastigheten. Mm. Är du trygg med klubban då kommer du våga svinga snabbare. Mm. Nu kommer du få testa en halv tum kortare. Okay. Så vi pratar i tum. Ja. Halv tum, 1,27 cm. Mm. Vill du försöka slå den med lite drå, vänsterskruv? Mm. Eller vill du bara slå rakt? Eller rakt, Så att du vill inte ha en vänsterskruv?
Det är klart man vill i och för sig, men eller? Jag har aldrig haft det. Nej. Och det här med vikt nu då? Ja. Känns det bättre eller sämre? Ingen uppfattning, faktiskt. Skaftlängden? Känns det bättre eller sämre? Så att alla bolag har ju gått så. Mm. Det är väl för att, alltså... Varför det går vänster? Det finns också massa olika anledningar. Ja. Du har ju en mer upprätt klubba. Det är en lättare klubba. Det är en kortare klubba. Ja. Allt det kan ju bidra till att du får runt klubban lättare. Ja. Den där var ju jättebra. Ja, den var perfekt. Ja. Men du har ju börjat råa mycket mer nu med den här klubban. Ja, det stämmer. Ingen har ju gått dit bort. Så det här med att jag pratar om att för mjukt kanske... Att du stressar skaftet för mycket så du börjar gå till höger. Mm. Det har ju inte hänt nu. Nej. Så det är inte för mjukt för dig. Nej. Det är lättare att råa styvare skaft. Mm-hmm. Bollflykten ser bra ut, men vi har ju börjat missa lite för mycket vänster. Ja. Och det kanske är då att det är lite för lätt. Mm. Hur, alltså, tycker du att alla borde göra så här? Alltså, om man har typ 25 i handikapp, är det också värt att göra en... Det är viktigare för 25 handikappare. Att göra en, ja. Att jag gör en? Ja. Okej. För att en duktig spelare kan anpassa sig till klubban. Mm. De känner om den sitter så här eller så här. Mm. Mm. De känner om den är för mjuk och då kan de anpassa svingen. Mm. Men en dålig spelare kan ju inte det. Nej. Om du köper skor på nätet och så har du inte riktigt koll på din skostorlek. Då är det ju ganska lätt att du får fel storlek. Mm. Och det kommer inte kännas bra. Nej. Samma sak med det här. Det här är ju ännu viktigare för att du vill ju... Alltså golfare vill ju utvecklas. Mm. Det är ju ett personutvecklande folk. Och har du fel grejer då blir det bara svårt att utveckla sig själv. Och då kommer man troligtvis tycka det är tråkigt och så kommer man kanske sluta. Det kostar ju ingenting med en utprovning hos de stora fabrikaten. Okej. Och det är bara för att vi tävlar ju mot varandra. Så att jag vill ju gärna att ni spelar med vårt märke. Ja. Och så kommer Callaway och TaylorMade här bredvid också. Mm. Så vi liksom krigar lite om samma folk. Okej, och därför är den gratis själva utprovningen. Ja. Mm. Men det behöver inte vara så i all framtid. Det vet vi inte och hur trenderna ser ut. Om vi kommer börja ta betalt. Ja. I USA tas det betalt. Ja. Så att, det kanske kommer här också. Men så att alla borde göra en utprovning. Ja. För att alla har vi olika längd, olika fysik. Vissa har långa armar, vissa har korta armar. Mm. Men det vi gör nu då, jag tyckte att det här såg jättebra ut. Det är Trackman. Trackman är ju då en dubbelradar, dopplerradar som mäter allting vad bollen gör. Mm. Så den kan man ju inte lura. Nej. Den mäter hastighet och allting, men den ser ju inte ditt tempo. Nej. Det är ju någonting som vi ser när vi tittar på din sving. Om vi ser att det blir för tungt så blir det trögt och man ser att det blir jobbigt. Och då tänker jag, ska du klara alla de här klubborna under 18 hål? Mm. Ska du även de längre klubborna? Mm. Kanske inte. Vi ska ju ändå göra att vi har fokus på de sista fyra hålen. Mm. Så att vi vill gå så lätt vi kan kontrollera. Okay. Så att det här var ju helt okej. Okay, ja. Men vi började missa vänster så att vi går upp ett steg i vikt. Ja. Fortfarande grafit. Ja. Vi var på 95 gram i stål. Nu, sen hoppar vi ner till 60-65 gram. Mm. Och nu är vi på någonstans runt 80 gram. Okay. Lite emellan. Okay. Trenden nu är... Åh, bra. Trenden nu är ju att svarta skaft är ganska coolt. Okej. Okay. Det är viktigt att vara cool när jag ska. Men, ja. Mm. Skaftet är lite som en danspartner. Så är det fel och ni trampar varandra på tårna, då går du höger och vänster. Men är det rätt så träffar du pinnen två gånger. Hela tiden. Ja. Så det här ser ju jättebra ut. Det ser väldigt bra. Och det är enkelt att göra en utprovning på en person som är konsekvent. Ja. Oavsett om de är duktiga på papper eller inte. Men är man konsekvent, då blir resultatet väldigt bra när man gör en liten justering. Och där var jag miss höger, men den var inte så missad. Nej, exakt. Eller blev inte så missad. Nej. Så det här känns ju väldigt lovande. Nu tar vi en sista. Mm. Så att du har ju jättefin bollträff nu. Ja. Riktningen är bra. Att den där inte droade. Ja. Det är liksom mer bara att man tränar. Mm. Men du har ju varit inom green hela tiden. Ja. Du har inte haft någon miss höger eller vänster. Så att det är en indikation för mig att det här är väldigt bra. Ja. Som jag sa, för lätt då blir det för mycket vänster, för mycket höger. För tungt då blir det oftast bara höger. Mm. För mjukt bara höger. Troligtvis. Mm. Allt är bara ett stort troligtvis. Ja. Men det här har du ju väldigt fin kontroll i och svingen ser väldigt ledig och fin ut. Mm. Gräset här ser väldigt jämnt ut över hela bladet. Bollträffen ser ju fantastisk ut. Ja, jättebra. Så att det går inte att göra så mycket mer. Vadå, så nu är vi klara? Nästan. Ja. Vi ska prata om hur många klubbor vi ska ha, vi ska prata om vilket grepp du ska ha. Kul!
Det här är då standard herrtjocklek. Ja. Gillar du det? Ja, jag gillade att det var ja. Så du vill inte ha smala? Jag har inte så långa fingrar, så egentligen borde jag ju inte vilja ha så tjockt, eller? Smaksak. Ja. Så att grepptjockleken kommer inte vara avgörande för riktningen i sidled. Nej. Även om vissa har den uppfattningen. Ja. Det kan vara så för unika spelare, men som en generell sanning så kommer inte grepptjockleken göra att du kommer slå med vänster eller höger. Nej. Det man brukar kolla på, om vi tar bort din högerhand och så tittar vi här. Så ser vi här hur mycket du kör in där. Ja. Och du nuddar ju din kudde där. Ja. Så att det är inte för litet eller för tjockt. Hade du haft ett för stort mellanrum, ja, så hade det varit för tjockt. Ja. Och hade du kört in för mycket, ja, så då hade det varit för smalt. Oj, oj, vad fint. Så här har vi då lite olika typer av grepp. Mm. Så att det här är det greppet som du slog med nu. Ja, och det är väl typ sånt jag hade innan, eller? Ja, det är ett klassiskt Thor Velvet-grepp. Mm. Gummi. Lagom mjukt. Blir det för mjukt så det kanske känns bra, men det ger dig mindre feedback. Det tar bort vibrationer. Ett hårdare grepp kommer ge dig mer feedback på om du träffar den bra eller dåligt. Mm. Så duktiga spelare tenderar att gilla lite hårdare grepp. Nu leder jag dig lite grann. Ja, ja. Helt okej. Det här är det hårdaste greppet som finns. Mm. Det kommer då vara trådar i. Man kallar det för kordat grepp. Det kommer slita lite mer på händerna. Så att händerna torkar, du får lite valkar. Ja, men det har jag ändå. Och det här med trådar, det är mycket bättre i regn. Jag ska inte spela så mycket regn, nej, känner jag. Men på världens torer så spelar mest med det du har slagit med. Torvälvet. Ja, men alltså jag gillade det. Mm. Det här är då ett rappat grepp. Det finns i svart, vitt och rött. Oj! Okej, varför det här då? Du känner att det är ganska kladdigt. Ja. Så att du får bra känsla, bra kontroll. Mm. Kanske sämre om du svettas mycket och spelar i regn, men det ska du inte göra. Nej. Hållbart. Jättehållbart. Ja. Kommer vi till det här greppet. Okej. Okay. Det är lite mjukare än det förra. Okej, okay. Ja. Men alltså det är jättesvårt. Jag har ingen aning. Nej. Det här är ju lite mjukare. Mm. Och då har man satt en liten plastbit här på 2 tum. Så att det ökar vridstyvheten. Mm. Så att inte greppet kan vrida sig lika mycket eftersom det är mjukare. Mm. Du som är duktig som slår ganska hårt så skulle jag inte rekommendera det. Nähä. Alltså, men har du inga preferenser? Jag har inga preferenser. Då är det standardgreppet som är, kommer att vara det bästa. Ja, ja. Så då är det det här. Ja, exakt. Hur många wedgar vill du ha från pitchen? Nu har du ju 3 stycken. Ja. Vill du fortsätta med det antalet eller vill du ha 4? Eller vill du ha 2? Så här, om vi börjar... Jag behöver en järnfemma, men det kanske vi kommer till sen. Mm. Men det, ja. Jag vet inte vad som är mest rimligt. Alltså jag använder ju... Spelar du mycket med allihopa? 50 spelar nog minst med av dem. Ja. Men det blir väl för stort glapp liksom, från pitch ner till 5-6. Exakt, så vi behöver ju ha en förlängning av järnsättet med en gap wedge. Mm. Det tycker jag, och det kommer vara då... samma skaft, allt kommer vara likvärdigt. Mm. Sen då sand och lob wedge. Mm. Spelar du mycket med lob wedgen? Ibland. Ja, alltså i alla fall några gånger per runda. Ja. Lob wedge är då 58-62. Mm. Sand wedge kallar vi, det är 54-56. Och här finns det då olika sulslipningar, vad vi kallar grinds. Man har slipat det på olika sätt beroende på vad man gör för slag. Mm. Och då finns det olika då bounce-vinklar. Och det är då vinkeln från leading edge, hur mycket liten den är. Mm, mm. Och hela grejen är att om man tar mycket tjocktorv så behöver man troligtvis mer bounce. Okay. Då blir det ett motstånd. Ja. Man kan duffa vilken klubba som helst. Men har man ett mer motstånd så kanske man träffar lägre på bladet och då får man ut mer effekt. Så har man för lite motstånd och att man gräver ner sig för mycket och träffar för högt på bladet, då får man sämre spin, högre utgångsvinkel och sämre distanskontroll. Okay. Mm. Så att därför är det viktigt med att den här sulan passar dig bäst. Mm. Om det ska vara lite mycket slipat, oslipat, det får vi se. Okej. Okay. Så att det jag gör i en sån här utprovning, jag lyssnar på hur du träffar. Oj, hjälp. Det här är en lajbräda. Vissa gillar att jobba med den, vissa gillar inte att jobba med den. Så obehagligt ut. Mm. Inomhus. När man står och slår in mot en duk, då jobbar man oftast med den. Okay. Då kan man inte dra ett streck på en boll, för att det blir fullt på duken. Mm-hmm. Men många pratar olika om det här, för den kommer ju några millimeter upp i backen. Så att det är liksom kanske inte helt optimalt. Mm. Men jag ska visa vad vi kollar efter nu. Mm. Har man tillgång till grästee,
närspelsområde, då kan man ju liksom jobba där mer. Men svenska banor så har vi oftast inte det. Nej. Och framförallt inte nu på den här delen av säsongen. Då får man göra vad man kan på matta. Mm. Så då vill jag se ett fullslag först. Då kan vi kolla på sulan. Ja, på sulan. Ja. Så då ser du att du är ganska mycket i mitten. Ja. Om någonting så är det mot tån, men inte mycket. Mm. Men du är framförallt långt bak. Okay. Ser du det? Ja. Och det betyder ju att du har kommit in lite med mer loft så. Ja, men ja, precis. Det är för att jag early ex, eller vad heter det? När man inte där utan så. Inte det. Jag kommer inte prata teknik. Nej, det får någon annan göra. Ja. Ja. Men så att du kommer in något skopat. Mm. Under bollen. Mm. Det blir lite tråkigt ljud i träffen. Mm. Och då har du en risk att träffa lite högre på bladet. Ja. Och då går den också högt och kort. Du får inte ut samma spin och kontroll. Men eftersom du träffar långt bak så kommer du troligtvis behöva en slipad sula. Okej. Okay. Så att inte liksom baksidan är i vägen för dig. Mm-hmm. Så det är det jag tittar efter. Jag tittar inte så mycket efter den, bara den här riktningen. Ah. Vi kan ta ett bunkerslag också, ska du få se. Hjälp. Och strunta i resultatet. Resultatet kommer inte bli bra. Nej. Men bunkerslag nu, kort med öppet blad. Det är ju jättebra i och för sig, men... Jag går sönder. Mm. Och det är det där. Du såg hur högt den gick. Mm. När, varför folk inte gillar den där plattan, det är för att när du träffar plattan, då hoppar bollen upp. Ah. Mm. Och då träffar du högre på bladet, men du gjorde det innan på mattan också. Mm. Så att, nu träffar du mer mot hälen. Mm. Eftersom du öppnar upp klubban och har lägre händer, så brukar man spela sin lobwedge lite flackare än resten av sättet. Bara för att man kommer lite lägre med händerna. Ja. Så att då ser du att det är det som händer. Okej. Okay. Mm. Men det var inget galet, så att det är inte så att vi behöver bocka om den. Men... Nej. Fördel med sån här wedge-utprovning är att vi har tillgång till den här adaptern så att vi kan ändra både loft och lie. Mm. För det är väldigt sällsynt. Okej. Okay. För den här adaptern kan du liksom ändra både lie och loft separat. Jaha. Ja. Och jag antar att vi har patent på det, så att det är därför ingen annan har det. Ja, men ska man göra en full wedge fitting och testa olika skaft, då behöver man ju tillgång till det här. Mm. Och det har normalt sett inte golfkopparna, så då måste man komma ut till något av våra event. Just det. Och hur ofta har ni event? Jag jobbar 20-25 dagar i månaden på olika ställen i Stockholm. Okej. Okay. Och då kan man gå in på någon hemsida och se vad du... Ja, man går in på Titles egna hemsida så ser man alla event. Okej. Okay. Det här med live-vinkel som vi provade, det har ju funkat väldigt bra med upprätt. Och det går alltid att bocka om ifall att du gör en svingförändring. Mm. Så att när man provar ut ett set så måste man inte byta set bara för att man har kanske ändrat på svingen. Mm. Man kommer troligtvis inte ändra på sitt tempo. Man kanske blir snabbare, man kanske ändrar på sin uppställning. Men det påverkar liksom inte skaftval. Nej, okej. Okay. Det är mest, eftersom man bibehåller sitt tempo. Men som sagt, det går alltid att bocka om klubborna. Mm. Efter 75 runder. Då så har du tappat i snitt 1000 varv i spin. Och det betyder att du har sämre distanskontroll. Så... Hur många runder har de där? Ja, men det är många. Hjälp. Så att skårorna egentligen till, det är mönster på ett bildäck. Det är till för att leda bort vatten och smuts. Ah, så att wedgen får kontakt med bollen. Mm. Och då så kan du få ner bollflykten med mer spin. Mm. Så du får mer kontroll. Mm. Men när du har sämre skåre, då kommer bollen börja rulla upp på bladet. Så det tar en liten stund innan klubban får tag i bollen. Mm. Och då här uppe så blir det hög utgångsvinkel. Alltså launch med lägre spin och bättre, sämre effekt. Mm. Så då vet du inte, då kanske det inte längre är 75 utan det är 65, 55. Mm. Det blir liksom olika distans. Okay. Så att wedgar behöver man byta. Allt som är runt green är det ju viktigaste. Vi pratar boll, putter, wedgar. Allt som ska in mot green. Mm. Det är det som avgör din score. Ja, herregud. En träfemma är ju inte det som avgör din score på samma sätt. Nej. Så att det vi har gjort nu har vi kollat ett järnsätt. Vi har kollat wedgar. Mm. Ja, nu har vi typ kommit halvvägs. Så nu är alla liksom järnklubborna klara. Och det känns superbra. Alltså... Man hade ju ingen aning om vad man liksom vill ha. Men sen när man har testat så mycket olika så man, det är ju verkligen skillnad på dem. Och så ser man ju liksom att bollträffen känns annorlunda. Och så ser man bara att slagen blir rakare. Och det är så sjukt. Jag har ju bara tänkt att det är min sving. Oavsett vad jag håller i händerna så kommer det fortfarande bli samma slag. I och med att det är fortfarande samma sving som går inifrån och ut. Och där, där. Men det finns ju alltså, man kan göra någonting åt det. Och det är det som
Jag är så sjuk liksom med all teknik och så. Men så här är det ju. Det är ju järnklubborna som har varit minst problem med. Alltså det har ju varit, det är ju puttningen och driven som är den största orosmomenten i mitt golfande. Så det, nu ska vi gå på träklubborna här. Och det blir väldigt intressant. Vad som egentligen, jag vill veta vad som är fel på mina nuvarande klubbor också. Det vi ska göra nu då, nu ska vi testa träklubbor och vi börjar med driver. Hjälp. Och då vill jag se hur din driver funkar. Så den ska du få börja med att slå. En katastrof. Jag vill att du slår mellan flaggstängerna. Så gott jag kan. Så att det är en bred fairway. Ja, jag ska försöka. Vad tycker du om ljudet? Obehagligt. Aldrig. Det är ganska högt. Ja. Vad vill du komma ifrån med driven då? Är det något du vill förändra? Jag har slicat så mycket med den. Ja. Så det vill jag gärna komma ifrån. Jag vet inte mer faktiskt. Nej. Jag vet ju inte varför den slicar mer än alla andra. Eller? Hur långt upplever du att du slår med den? Karrar 210-220. Okej. Okay. Ja. Tar du till. Den där slicen är inte riktigt där idag. Nej. Vi har ändrat lite min uppställning. Ja. Så vi vet inte riktigt vad du har här, men det ser ut som att det är ett 55 gram skaft. Och när du spelar med undersize grepp så är de lite lättare. Okej. Okay. Ska inte säga exakt, men jag skulle tro runt 40 gram. Huvudet står inte vad det är för loft. Perfekt. Men ja, det ser ut kanske vara en 10,5. Så 43,5. Ja. Det är en tum kortare än damstandard. Jaha. Så att den är ganska kort. Ja. Längre skaft kanske du kan hitta längre slag. Okay. Alltså få ut mer fart för att det blir liksom en större hävan. Mm. Mer centrifugalkraft. Men det krävs ju att du har kontroll. Mm. Så vi vill inte gå längre bara för att hitta mer fart. Nej. Och tappa kontroll. Det blir inget bra. Ja. Mm. Just nu så ligger du runt 92 i svinghastighet. Mm. Och du sa ju det, du svingar lite lugnare idag, ja, än vad du svingar på banan. Nej, stressad liksom. Ja. LPGA-touren, ja, ligger väl någonstans runt 94-95, mm, i svinghastighet, mm, som snitt. Så du är ju inte speciellt långt ifrån, nej, de bästa i världen, mm, i hastighet. Sen typ Lynn Grant slår väl kanske hårdare. Mm. Det ser i alla fall ut så. Jag vet inte vad hon har för hastighet, men det ser ut som att hon, ja, kan svinga ganska snabbt. Mm. När man ligger i 100 i klubbhastighet så kan du kan gångra din klubbhastighet med 2,5, då, mm, får du ut din potentiella totallängd med en driver. Oh. Så att när du ligger på 100, då kan du slå den 250 meter totallängd. Mm. Om du ligger på 92, jag har en fusklapp här, mm, så kan du få ut 232,5 meter, mm, i totallängd. Mm. Så att allting här ser jättebra ut. Mm. Jag ska inte säga, du slog lite vänster och, mm, visst, vi kan justera det, men jag såg inget fel med den här driven. Men vi kanske kan hitta mer längd. Ja, då har det varit missving, det var fel, mm, på. Ja. Och sen som sagt, en ny driver kommer kunna vara hetare framförallt, mm, utanför. Mm. Och bra. Bättre spin, mm, utanför. Mm. Så här är våra fyra huvuden. De heter TSR nu. Och det står för Titleist Speed Project och R står för, det är lite olika beroende på vad man vill ha. Men, mm, repeatable ball speed kanske. Mm. Repeterbart. Ettan, tvåan, trean, fyran. De två är förlåtande. Mm. Ni ser att de är ganska lika varandra. Ja. Så att, tittar man snabbt så ser man ingen skillnad. Nej. Ettan är ett lättare huvudvikt. Ja. Men fortfarande förlåtande. Mm. För de som känner att de vill ha lättare skalle kanske kan få ut mer klubbhastighet. Mm. Tvåan är fokus på förlåtelse. Mm. Förlåtelse kommer från dels materialet. Att det blir väldigt jämn hastighet och spin när du träffar överallt. Men sen så att de är bakviktade. De är väldigt stabila. Mm. Man pratar MOI. Okay. Mm. Moment of inertia, det är tröghetsvärde. Så att när du träffar häl och tå så kommer inte huvudet kringa lika mycket. Mm. Så att den blir snällare. Blir den för snäll så kanske du tappar hastighet. Okay. Trean är också en förlåtande klubba, men mer inställningsbar. Fyran är ett lite mindre huvud. Man pratar kubik, mm, så här är det på 430 och man är på 460. Mm. Och här har du två vikter, så man kan flytta fram vikten och göra den snabbare. Och då fokuserar man sweet spot, alltså skaft. Du ligger ju då 92. Mm. Då brukar vi tänka stiff. Mm. Men det beror på profil. Mm. Så att det man gör, man matchar in skaftvikt, skaftprofil.
Man delar upp skaft i tre delar. Greppet, mitten och tippen. Mm. Och hur den är mjuk och styv passar och golfare på olika sätt. Mm. Och sen finjusterar man med flex. Okay. Ett märkes stiff är inte samma sak i ett annat märkes stiff. Det kan vara två helt olika saker. Det finns ingen branschstandard vad stiff eller regular är för någonting. Så man måste verkligen prova det. Därför är det viktigt att göra en utprovning för att se vilket skaft som passar dig bäst. Mm. För är det fel skaft, då kommer du inte slå rakt. Nu ska vi slå den här. Mm. Och jag vill se vart du träffar. Ja. Och då använder jag torrschampo. Det har jag väldigt mycket av hemma. Så att man kan använda en tape bit för att se vart man träffar. Man kan använda impact spray. Men det är bara dyrt. Mm. Eller torrschampo. Vad är det för torrschampo? Ja, bara från lokala affären. Jaha, Icas. Men jag visste inte att man torrschampo. Så ser man vart man träffar. Mm. Och det är det som gör att vi lätt kan se om vi ska ändra pegghöjden. Så bara spontant när du ställer upp den med så här lång klubba. Känns det konstigt långt eller känns det bra? Inte konstigt långt. Nej. Det känns... ja, jag vet inte. Bra. Åh, herregud. Så strunta i resultatet nu. Var träffade du på bladet? Där träffar vi. Lite mot tån. Kan få spraya lite mer så att ni ser. Man ska gärna inte köpa för brunetter för då blir det så här smutsigt och fult. Ja. Det blir inte bra det heller. Ja, fruktansvärda slag. Så du träffar på tån samma ställe. Ja. Ser ni? Och... då finns det lite saker att göra. Så när man träffar tån, då blir det oftast lite mer skruv till vänster. Ja. Och det beror på att, man kallar det för kuggelseffekt, gear-effekt. Så när du träffar på tån, då kommer klubban vika ner sig och då börjar bollen rulla inåt. Okay. Till vänster då. Ja. Så träffar du hälen så viker klubban ner sig så. Ja. Och då börjar bollen rulla inåt åt det hållet. Oj. Så då blir det höger skruv. Mm. Träffar du högt på bladet, då viker klubban sig åt det hållet. Mm. Så då blir det mindre spin. Mm. Mm. Och träffar du lågt på bladet så kommer det alltid spinna för mycket. Okay. Mm. Och det är väldigt många som träffar låg på bladet och så spinner de för mycket och så tappar de längd. Ja. Mm. Så det är därför jag vill titta. Men du träffar bra i höjden. Höjden var bra. Mm. Höjden var bra. Det är därför det är olika loft på en klubba. Så är det 10 i loft så är det mindre här nere och mer här uppe. För att motverka den effekten med spin. Mm. Om vi träffar på tån. Vi har ju då en möjlighet med en adapter att kunna ändra lie och loft. Mm. Loftar vi upp så kommer vi stänga det. Mm. Så är det för alla företag. Loftar vi ner så kommer vi öppna det. Mm. Du har missat vänster så lofta ner kan vara bra. Okay. Men då måste vi ju ha mer loft från starten så att vi kan fortfarande slå den högt. Träffar man på hälen, eller på tån. Flackar vi ner så kanske vi träffar mer i mitten. Träffar vi på hälen så kanske man vill lofta, lie upp den för då kanske man träffar mer i mitten. Mm-hmm. Men det är kanske. Mm. Ja, den kändes ju trevligare. Tittar vi på bollträffen. Ja, just det. Och så tittar ni nu då. Så det vi har gjort nu då är att vi har flackat ner klubban. Så det är samma skaft, samma längd. Vi har flackat ner klubban. Och sen har vi loftat ner den. Så att den är öppen. Och då blir det drakare slag. Mm. Och nu är den mer i mitten. Så där kommer du få ut mer bollhastighet av. Ja. Att du slår den lite åt vänster sida. Mattan är ju mer riktad mot den vänstra flaggstolpen. Så jag tänker inte så mycket på det. Just. Och nu när du träffade mitten där, även fast den var låg. Mm. Så hade du 217 i carry och så rullade den ut väldigt långt. Ja. Totallängden vet man ju inte. Nej. Den säger 245. Ja. Men det är ingenting som vi går efter. Vi går efter carry för att det är det vi vet. Ja. Den där du. Mm. Tycker du den är för hög eller lagom? Lagom. Ja, bra. För att den där höga bollflykten kommer ge mer längd. Så kollar vi på träffytan, eller träffbilden. Det var den. Så har du träffat högre upp. Mm. Och då får du, det är mer loft där uppe. Ja. Kommer spinna mindre, gå högre och fortfarande i mitten så du bibehåller den där höga bollhastigheten. Det här ser jättebra ut. Så att om vi tittar på siffrorna nu då. Oj. Det här är lite kryddat. Ja. Och det är bara för att den räknar om en range boll till en riktig boll. Aha. Så att vi kommer testa med en riktig boll i slutet. Oj, okay. Mm. Men så att 96, då säger 232 till 251. Mm. 251 kan du inte slå i normal kondition med 96. Då måste Nej. Du ligga på 100. Mm. Mm. Så att det är lite krydd. Men den flög ju jättefint. Mm. Jättebra bollhastighet. Mm. Låg spin. Mm. En trackman. När det är en slutsiffra, inte en nolla. Då har den sett spinnen. Så när man är inomhus, när det är för dåligt ljus, då kan det vara lite svårt ibland att se spinnen. Mm. Utomhus är det inga konstigheter. Mm. Så låg spinn, hög utgångsvinkel, det är ett recept för att slå långt. Okay. Så att pegghöjden är superviktigt. Så att det är någonting om du ska förmedla till
dina lyssnare. Så pegghöjd, torrschampo, det kommer göra att ni kommer kunna slå mycket längre. Ska vi prata lite bollar? Ja! För nu har jag sett lite grann hur du svingar. Oj, vad kul. Titleist är ju ett bollföretag i grunden. Gjort bollar sedan 1935. Mm. Vi har varit ledande sedan 1949. Mm. 2000 så kom provettan och det förändrade hela marknaden, hur man spelar golf. Mm. Det var ju då att man kunde kombinera en spinboll och en distansboll i ett. Mm. Och det har ju gjort då att man har behövt liksom jobba om alla klubbor. Loft, tyngdpunkt och så vidare. Vi har en massa olika modeller. Varför Titleist är världsledande, det är för att vi har lagt ner så mycket pengar på forskning. Ja. Så att vi har störst skillnad på vad bollen ska göra, om den ska gå högt lågt. Mm. Och vi har störst kvalitet från boll till boll. Mm. Så när du köper ett dussin bollar så vet du att du kommer få 12 bra bollar. Ja. Inte 9 bra bollar, inte 6 bra bollar, utan 12 bra bollar. Mm. Så du kan vara trygg i det. Mm. Men det gör också att det kanske kostar lite mer än vissa märken. Mm. Men vi, jag ska inte säga, vi ligger liksom bland de andra märkena prismässigt. Men då har vi olika bollar. Ja. Tar vi det nedre segmentet här, det är det vi ska fokusera på. Det är våra premiumbollar. De vill jag ha. Ja, och premiumbollar är mer förlåtande bollar för alla golfare. Jaha! Ja, så att proffsen spelar med dem för att de behöver ju liksom vara så pricksäkra de kan. Så då väljer de det bästa. Mm. Och för en dålig spelare så är det ännu viktigare att de har rätt material. Det här Vilka ju... använder de då? Det kommer jag komma till. Okej, okay. Oj. Så bollarna kommer hjälpa dig. Om du behöver mer höjd, om du behöver mindre höjd. Mm-hmm. Så dels det. Mm. Man väljer boll ut efter bollflykt. Ja. Så när bollen ligger på marken och du ska in mot en green, då blir det viktigt vilken boll du har. Mm. Så om du behöver mer höjd så finns det bollar för det. Mm. Om du slår redan högt, du är bandyspelare och du skickar upp allt rakt i luften, då behöver du en boll som går lägre. Mm. Och det är där vi har liksom störst möjlighet att kunna tweaka så att det passar. Mm. Så vi väljer inte boll efter svinghastighet. Nej. För att du har ju en driverhastighet. Ja, och allt däremellan är till wedgar. Mm. Bollen ska klara av allting. Mm. Man går inte efter handicap, kön eller ålder. Så det är bara bollflykt. Mm. Och du slår lagom högt med lagom mycket spin. Mm. Så att det kommer ju vara en provetta. Vilken tur. Mm. Ja. Och det som folk inte vet, Professional Veneer One står det för. Veneer, okej. Okay. Mm. Och det betyder skal eller fasad. Ja. Och det var ju, vi kom ju fram med det här uretanskalet. Mm. Så det är det namnet kommer ifrån. Provet X går högre med mer spin, generellt sett på alla slag. Mm. Och AVX går lägre, med mindre spin. Det står för alternativ till VLX. Mm. Och det man kan tänka att X-et här, provet X, det är extra allt. Extra höjd, extra spin, extra hård. Hård är bara känsla skulle jag säga. Mm. Mm. Tänk en basketboll. Som inte är uppblåst. Mm. Den kommer inte studsa. Nej. Det är lite samma sak med mjuka bollar. Okay, ja. De kommer inte gå lika långt. Nej. För alla golfare. Mm. Sen blir det mindre skillnad för de som slår löst. Mm. Men det finns ju en myt där ute att jag slår inte hårt, då måste jag spela med en mjuk boll. Mm. Det är bara en myt. Okay. Så man väljer efter bollflykt. Så nu ska du få berätta en summering vad det är för klubbor jag kommer spela med. Ja, exakt. Om jag kommer ihåg allt. Ja. Det är frågan. Ja. Så nu har vi då provat egentligen ett helt sätt. Det är putter som vi inte har provat, men hade du provat lite innan själv? Ja. Mm, och jag har ju inte med mig några idag, så vi kan inte prova det. Mm. Vi började med järnsätt och vi har kommit fram till ett sätt från järn 5 hela vägen till gap wedge. Och sen en sand wedge och en lob wedge efter det. Och då har vi provat olika sulslipningar som passar dig bäst, så att du kan slå alla dina olika typer av slag. Sen då så jobbade vi med driven. För att få till den med rätt skaft, inställningar och så vidare. Kollade av pegghöjd, tittade där, för det är viktigare än vad man tror. Mm. Vi provade då, vad ska vi ha efter järnsättet, efter den här järnfemman? Så provade vi hybrid. Vi testade alla olika hybrider, fick inte riktigt till det. Nej. Kom till ett utility-järn. Mm. Och då hittade vi det som funkade bäst. Du kände trygghet, du slog den rakt. Och vi fick ut rätt distans där. Mm. Och avslutade då med en träklubba och det blev en träfyra. Så då har vi liksom fått ihop ett helt set nu. Och så har vi pratat boll och du spelade ju redan innan med rätt boll som passade dig bäst. Ja. Ja. Vi pratade lite grann tidigare om nybörjare. Mm. Och är det värt för dem att göra någonting med utprovning? Det är jätteviktigt för en nybörjare att kolla av så att de har rätt utrustning. Mm. Är du nybörjare med jättelång och spelar med ett standardset så kommer det vara för kort för dig. Mm. Det säger sig självt. Samma sak om man är kort eller om man har jättelånga armar.
eller någonting annat. Om man är då, man kanske har en skada så att man inte kan svinga lika snabbt, kanske man behöver lättare produkter. Är man väldigt snabb och ryckig så kanske man behöver tyngre och styvare produkter. Så man ska absolut göra en utprovning. Mm. För det är så lättillgängligt idag. I hela Sverige så har vi överallt varje dag någonstans så har du möjlighet till utprovning. Men som en nybörjare så tycker jag att man ska ju börja självklart med att ta grönt kort. Mm. Ut och spela och ha kul. Så man måste ju liksom gå rätt väg. För att en investering i ett golfset är ju ganska mycket pengar. Mm. Och till en början så kanske man inte riktigt vet vad gillar man för märke, utseende, känsla. Mm. Hur mycket kommer man investera och spela golf. Så börja med grönt kort, ut och spela med något grundset så att man tycker, se om det är kul. Mm. Och när man har känt på det lite och man tycker att det är värt att investera i, då kan man göra en utprovning. Mm. Men så snabbt som möjligt så att man verkligen får rätt grejer så att man kan utvecklas. Spelar man med för svåra grejer, då blir det troligtvis tråkigt. Mm. För att man inte utvecklas i rätt hastighet. Så gör man något annat istället. Provar man alltid ut ett helt set när man gör en sån här club fitting? Så att du kan välja. Vi på Titleist har ju då alla klubbor. Mm. Alltså vi kan prata bollar, vi kan prata putters, wedgar, järn, hybrider, träklubbor, drivers. Det är inte alla företag som har det. Men i en fitting hos oss så får man 45 minuter. Mm. Då provar vi ju det som personen vill prova. Om det är en hybrid enbart, eller wedgar enbart, eller driver enbart, så går det att göra. En hel utprovning kommer troligtvis ta längre tid än 45 minuter. Ja. Så då kanske man behöver göra det på 2 pass kanske. Mm. Till och med 3 pass för vissa personer. Och vad kostar det? Alltså, jag antar att det är lite olika beroende på vad för typ av skaft man ska ha, grepp. Och, men vart landar det liksom mellan? Så att just idag så är själva utprovningen gratis hos oss. Mm. Och du får ju väldigt mycket för pengarna. Du får ju kunskapen, du får alla alternativ, du får tillgång till Trackman. Mm. Allt det här kostar ju jättemycket. Mm. Så att, idag så är det fördelat att det är gratis. Vet inte hur det kommer att se ut i framtiden. Men ett sätt, det är väldigt olika. Men ska du ha alla klubbor, då får du nog räkna på närmare 25 000 någonstans. Mm. Mm. Men beror lite grann på skaft och så vidare. Alla våra standardskaft kostar ju inte extra, men det finns massa premiumskaft. Mm. Som nödvändigtvis inte behöver vara bättre. Men då kommer de i orangea färger och lite annat. De kan vara bättre, absolut. Men de behöver inte vara bättre. Okay. Men så där någonstans. Mm. Prata en driver hos oss idag är 6 500. Okay. Ett järnsätt köper man styckvis. Så det är 2 000 per klubba. Ungefär. Och så får man bara räkna på hur mycket man ska ha. Mm. Man kanske inte behöver liksom göra om alla klubbor. Alltså, nej. Till en början, vilka klubbor kanske man bör fokusera på då om man inte vill göra alla? Beror helt på. Ja. Så att hade du kommit till mig med din bag och sagt att jag vet inte vad jag ska byta. Jag vet inte. Då hade jag ju först fokuserat på wedgarna. Okej. Okay. För att det är de som du troligtvis kommer lättast sänka din score med. Aha. Mm. Och jag vill ju byta järnklubborna för att det är för tunga klubbor. De var för tunga? Ja. Så det är ju nere på grafit, lite lättare. Inte lättaste grafiten, men inte fullt så tunga som de där. Mm. Och mer anpassade träklubbor. Men det viktigaste hade varit wedgarna, tycker jag. Mm. Sen kommer du till järnklubbor. Mm. Och sen anpassa träklubborna så att du får den längden du förtjänar. Mm. Utan att du liksom måste anstränga dig för mycket. Mm. Och så blir ju spridningen mycket bättre. Mm. Men så att det är väl de tripp, trapp, trull som jag skulle välja på dig då. Ja. Men det beror helt på hur sättet ser ut från spelare till spelare. Men det är så sjukt i och med att så här, jag tänkte att jag har blivit mycket starkare sen jag var 15 och provade ut de här järnklubborna. Mm. Men jag kanske, ja, det kanske bara var annorlunda då eller något. För jag har ju 100% blivit starkare än när jag var 15. Alla, vi har ju olika svingar. Mm. Och jag vet inte om du hade en annan sving då. Jag tror inte. Nej. Idag så tänker man så som generell sanning att man vill gå så lätt man kan kontrollera. Mm. Och så då när det blir för lätt så börjar du sprida bollen och det såg vi med det lättaste skaftet. Mm. Då gick det fel. Mm. Och varför vi vill gå så lätt vi kan kontrollera, det är för att det ska vara så ansträngningslöst som möjligt. Mm. Så att du orkar hålla fokus i 4 timmar. Just det. Och sen så har ju vi som jobbar med det här, beroende på märke, så kanske man har lite olika fokusområden och lite olika tankar hur det ska fungera. Mm. Så att självklart så, du behöver ju gärna komma till en person som är duktig, som tänker på, alltså försöker se objektivt, tänka på dig snarare än liksom ha några egna preferenser. Mm. Mm. Men för tungt, det tycker jag, det finns ingen anledning Nej. Till någon.
Det är väl de som kanske slår för mycket vänster. Då tackar jag för att jag fick all den här hjälpen idag. Alltså jag ser så fram emot den här säsongen. Alltså jag... Hur mycket bättre tror du jag kommer spela nu? Fantastiskt mycket bättre. Ja. Det tror jag absolut. Du kommer ju ta bort, troligtvis nu då, så tror jag att du kommer ta bort massa plikt från utslag. Du kommer ha fler grinträffar. Ja. Så att, och om du missar så kommer du ha bättre wedgar som du kommer kunna få renare bollträff och bättre distanskontroll. Mm. Sen är det bara upp till putten. Ja, den är ju katastrof. Men den hade du kollat på. Det hade blivit något bättre. Alltså den här är ju så kort och konstig. Mm. Nej. Så precis. Jag tror också att det kommer bli mycket bättre. Det kommer vara mycket roligare och jag bara sen kommer känna mer trygghet. Också i att vi tog bort hybriden och ersatte liksom med en järntre. Känns så bra. Ja men exakt. Och det där för de som vill göra utprovning. Så det behöver inte bli det resultatet som man kanske förväntar sig. Att man tror att man ska komma hit för en hybrid. Men det kanske blir då en träklubba eller ett utility igen. Det ser man ju här. Mm. Ja. Men då så, tack så mycket för att jag fick all den här hjälpen idag. Och tack Titleist för att jag får möjligheten att göra det här tillsammans med er. Yeah. Och då hela säsongen så kommer jag att bara spela då med Titleist-klubbor. Och det ska bli så roligt. Kanon. Kommentera alla era tankar och frågor så får du komma in och kommentera. Absolut. Och svara ifall det är någonting som ni fortfarande undrar över. Hej, hallå. Jag har inte gjort en sån här sit-down-video någonsin på den här kanalen. Inte för att den har funnits så länge, men ja. Jag ska äntligen öppna mina klubbor. Jag fick de här klubborna igår, men jag har inte öppnat dem. Och ni bara, hur kan du ha hållit i? Och jag vet inte. Men, så det är ett jäkligt paket. Så den här videon är ju då i samarbete med Titleist. Eller jag är ju liksom... sponsrad av Titleist. Det känns så himla sjukt att vara det. Ett så stort, coolt märke. Jag vet inte var vi ska börja. Kanske med det här lilla paketet. Jag vet inte vad det är riktigt. Det var fler bollar bara. 3 dussin provet. Men det här är det roliga. Jag undrar liksom, finns det... Går det vara headcovers i det här? Så det är då, men alltså, så sjukt stort paket. Jag vet inte hur jag liksom ska göra det här. Det här kändes inte så tungt. I alla fall, så de klubborna jag hade innan var custom made för mig. Men då var jag 12. Nu är jag 26. Där ser ut att vara en driver. Okej. Okay. Det känns ju kul att börja med järn. Oh my god. Nu ska jag ju kunna saker då. Antar jag. Men jag vet ju ingenting. Skillnaden från mina gamla klubbor. Jag hade ju förut stålskaft. Nu har jag grafit. Av någon anledning. Men här har vi då pitch. Här är informationen på skaftet. Ja. Oh my god. Så, ja. Här hade vi pitch. Här öppnar jag upp en 48-gradare. Också då T200. Alla kanske är det. 56a. Som är då Voki Design BV... SM9. Mm-hmm. Och om det är någonting ni undrar över så får ni kommentera det här nere för så får jag besvara det sen om det är några siffror vi saknar. En 58-gradare. Här är en järntrea. Jag öppnar så konstordning nu. I know. Men alltså jag är så taggad. Järn 7. Järn 8. Järn 9. Nej men alltså det är så satisfying med nya. Men jag har varit så liten när jag har spelat. Jag liksom spelade ju golf från att jag var 5 år gammal. Och fick ett juniorset då. Järn 5. Så jag har liksom inte haft nya klubbor på det sättet.
Och så här har vi järn 6. Så då har vi då järn 3, järn 5, 6, 7, 8, 9, pitch. 48, 54, 58. Det är järnen. Då öppnar vi upp nästa låda. Här är drivern. Oh my god. Alltså det här är så sjukt. Så får vi se vad jag fick då för driver. TS R2. Ja. 4,8. Blå 4,8. Röd 6,0. 50 gram medium spin. Jag tror att min förra klubba var mer så här stiff här i. Ja. Och sen en jäkligt snygg headcover. Alltså, oh my god. Som var lite tight. Ja, de här får jag absolut inte glömma någonstans. Och sen har jag ju bara en klubba till. Så jag har ju bara två träklubbor. Så här har vi då en. Vad är det här för något? TSR2. 16,5 gram. Ja. Jag tror att. Vad är det för något? Det spelar ju ingen roll eftersom att det bara finns en. Jag vet inte, TSR2, om det är en träfyra, trea, jag vet inte. Men ja, svarta, liksom snygga grepp. Jag hade ju rosa innan. Oj gud, bara de här är klibbiga till skillnad från mina gamla. Men alltså det här känns så sjukt att jag har nya klubbor. Som sagt, jag har haft samma klubbor sedan jag var liksom 14 år. Alltså, so satisfying. Jag har ju som ni har sett fått mina nya klubbor och nu ska vi köra första rundan med dem. Och jag har slagit lite på branschen och jag upplevde att de var lite långa. Men vi får se vad som händer egentligen. Vi är på Haningestrands golfklubb, vilket också är min hemmaklubb. Så hela den här videon är reklam för Haningestrands golfklubb. Strandbanan. Men ja, som ni inte har sett min unboxing av klubborna ska ni göra det innan så ni vet vilka klubb jag har. Men vi kommer spela 3 hål idag, ja, och sen kommer jag bara berätta lite under liksom, tidens gång vad jag känner om klubborna, hur de går och ni kommer att se en massa slag och så vidare och så vidare. Så vi sätter igång. Då har vi första hålet, vi spelar från 10-51 och det är lite farligt att ha driver här, man är ju lite taggad sådär. Så jag kommer ta min då, jag vet inte ens vad det är för någon, min träklubba, men det står liksom inte om det är en trea. Hur många grader är det? Jag har ingen aning, vad tror du det är? 16. I med peggar i håret, jäkligt viktigt. Jag kommer ju liksom nyss här från Danmark, så jag har ju liksom knappt hunnit liksom landa riktigt. Det ska bli kul. Vi ska testa att ha lugn idag, för det är förmodligen ingen efter oss. Så hålet är då, ja, det är en liten dunge på vänstra delen av fairway, men liksom det går dagligen vänster. Man måste sikta, inte på fairway för då är det för långt in. Vad fan ska jag, men jag siktar rakt fram, det är ett träd där borta, vi kan peka på det sen. Men där ska jag sikta, ja. Ja, alltså livrädd att man kommer få någon brutal miss. Men så här, det spelar ju verkligen ingen roll hur det går idag. Vilket är skönt. Oj, vad bra slag. What? Spikrakt slag. De här ska ju vara mer förlåtande än mina gamla klubbor, hoppas jag. Ja, jättebra slag, förvånad. Ja, ja vad ska jag säga som sagt? Alltså, jätteroligt, det här hålet har jag aldrig spelat bra på tidigare. För att jag typ tar en drive och att den kanske går lite för mycket höger. Och då hamnar den, oj, då hamnar den typ mask bakom något träd eller sådär. Nu ska man också kanske hålla lite koll på hur långt jag slår de här klubborna, för det vet jag ju inte. Jag hade ju koll på mina gamla klubbor ändå, nätt och jämnt sådär, men ja, den här ligger alltså helt perfekt här. Så jag skulle kunna ta laserkikaren och
ja, kolla mot tid. Hur långt det står. Ser du perfekt det här är, eller? Wow! Vi får se den här fattar. 185. Ja. Det är ju inte jättebra. Eller det är helt okej. Skoja, vem bryr sig? Det blir ett rakt slag. Så, nu... Oj, hjälp, hjälp. Jag har också en ny laserkikare som jag inte riktigt har lärt mig. 116 meter. Vanligtvis hade jag då tagit en 9. Jag får väl gå på mina gamla mått. Eller ska jag tänka att jag slår längre? Jag tycker du slår rakare i alla fall. Så att... Och, va? Det var inte svårt på min fråga, Gustav. Jag tror inte du kommer slå längre. Nej. Inte innan du har... Okej, då tar jag en klubba då som går 115. Det är okej att jag går lite vänster om. Kört. Gud, den flög. Han så konstig bollbana. Ja, jag kommer... Ja, jag vet inte vad som hände. Men ja, nu får vi testa wedgarna. Jättebra. Ja. Det, oj. Det här var inte jag. Oj, vad svårt. Här tar jag nog pitch för att bara rulla upp den. För att annars är det en sån stor risk att man typ duffar här. Ja, lite kort. Men okej. Ja, då har vi en 2-meters putt kanske. Uppför... Så det borde vi gillas. Hålla upp lite till höger. Vänster menar jag. Det var inte mitt fel. Nej, jag skojar. Det var, ja. Jag höll upp kanske lite för lite. Men det är så jäkla svårt. Då fick vi en bogey, men det spelar ingen roll. Då var det återigen, det var putterns fel. Kanske i och för sig chippen som inte var helt hundra. Men vi går vidare till en par femma. Så nu ska vi bara ticka eller tocka. Ja, det tycker jag. Så nu är vi här på en par femma. Och ja, ska gå över stenen här. Det är sinnessjukt. Hur kan man slå så bra drive? Alltså, fattar inte. Det är fortfarande min dåliga sving, tänkte jag säga. Men alltså, det är fortfarande samma sving som jag hade när jag gjorde med min andra drive. Varför fick den så dåligt? Det är tacksamt. Nej, men det är sinnessjukt. Oj, oj, oj. Återigen, I don't know how far I hit. Kan man mäta det? Mätslag? Ja, tar du bort GPSen bara. Mät golfslag? Ta bort GPSen. Ja. Och så lägger du från 10. Och så, var är vi någonstans nu då? Ja, men det vet jag inte. Ja, men du får ju ungefär. Lite bakom. De här tre hålen här. Lika bakom. Ah, exakt. Ja, ja, 213. Det är inte så bra. 213 spikrakt är inte så bra. Jag tror ganska... Hade jag slagit 213 spikrakt hade jag blivit jätteglad alltså. Ja, men alltså... Ja, det var också lite motvind här, men... Absolut, vi... Jag tror absolut att jag skulle rulla längre. Jag ska nog inte gå på green här, för det går inte. 211 meter motvind, så jag tar bara en 140 meters klubba. Oh, nu börjar vi komma lite högre upp här. 140 meter, då är det vanligtvis... Vi tar en järnsexa. Den går 145 i förra. Den är helt oanvänd. Ja. Exakt dit skulle jag faktiskt, alltså, jag fattar bara inte hur jag har fått drå på bollarna. Alltså, det är så roligt det här. Ska inte du springa bort dit eller? Men jag tänkte du skulle se någonting. Jaha. Ja, ja. Jag kommer ta 56. Lite samma sak som förra året, skojade, det hade ni sett. Men 56 och bara halvsving och få spring på bollen. Jag har ju inte ens en 56-klubba, så det är min 54 menar jag. Jag måste ju lära mig det lite i och med att jag är van att inte behöva ta i så himla mycket kanske för att de rullar ju på i och med att jag inte har haft
spinnerbollar då, som den här. Men du har en uppförsputt. Ja. Håll upp vänster. Alltså gud, jag flyttar den här. Så. Vi ska inte fokusera på puttarna i den här videon, ni vet det va? Ett par. Väldigt safe. Det känns som att de går mycket lägre än jag liksom är van med. Men ja, alltså det är en helt annan... Den är lite, känns lite tyngre än mina gamla. Så jag har liksom inte alls samma kontroll. Så jag har inte slått några slag liksom med de där. Så jag måste ju träna lite med de här wedgarna för att känna av lite. Hur långt slår jag med en halvsving, helsving och så vidare och så vidare. Då lyckades jag alltså göra en birdie på förra året för att jag satte lång putt. Och den får ni se, den finns på TikTok. Nu är det ett ganska kort par 4 på 280 meter. Jaha, jag bara, man kan nå green här. Nej, det kan man inte. Men jag kör drive ändå. Och försöker komma mellan de här dungarna. Typ. Så här, allting handlar om att bara testa idag. Det är det som är så nice. Ja. Ja, ska man slå till? Nej. Nej. Ja, exakt. Oj! Ändå fint! Öppet! Men stängt. Vi får slå dit ut. Ja. Ta någon typ av pitch eller något. Och sen får man försöka komma lite. Oj! Där är flagg. Ja, jag vill gärna komma förbi liksom bunken. Så ta i... Ja. Grenen. Jättebra. Stopp. Ja, den är fin. Stopp. Lite lång. Men det är svårt tycker jag med sådana här konstiga slag. Vem kan man bra på sådana slag? Ingen. Okej. Vi tar min 56a igen. Eller ska man testa lite 60 grader? Ja. Alltså jag säger så konstiga saker. Alltså jag har inte ens 56. Jag har 54 och 58. Nu tar jag min 58. Så vi ser om den stannar snabbt. Ja. Det var dock rakt hål. Men jag... Jag vet inte, jag tänkte nu ska jag slå hårt så att den stannar. Men då gick den ju av green här istället. Jag floppade för att bara testa. Det gick ju inte så bra. Jag har så många sådana bollar som går liksom bredvid. Alltså, ni måste kommentera när jag får min nya putter. Hur ska vi göra den videon? Ja, hur vill ni att jag ska testa min nya putter? Eller ska jag bara gå ut och spela precis som nu? Och typ lägga mig på 18 olika ställen på hål eller på green? Eller liksom, hur ska vi testa den? Kommentera. Då är vi på hål 8. En par 3a. Tidigare hålen, alltså jag tycker att allt har gått bra förutom puttarna som vanligt. Det är inte helt... puttarna har inte gått så bra, det är lite där. Men liksom annars drivarna, järnen, lite korta wedgar. Eller lite långa ibland också. Så... Ja, men det känns ändå kul. Alltså det känns som att de slagen har gått bättre än vad det brukar gå. Men ja, vad sa vi? 130 meter, jag tar järn 7. Jag vet ju fortfarande inte hur långt jag står liksom. Kör! Ja, alltså jag har drar liksom på ett sätt som jag aldrig har gjort tidigare. Jag har ju liksom alltid tagit min vänstra axel och greppat över lite för att förhindra slicen. Men jag har ju inte fått en enda slice, så jag kanske borde
ta bort den och bara svinga så kanske den går spikrakt. Don't know. Rätt längd i alla fall. Uppför. Annars är den nog ganska rak. Jag vill inte komma för kort. Det är ett... Jag flyttar lite dit, det är ett nedslagsmärke där. Ja. Ja, jag vet. Jag är också trött på mina puttar. Lite högre om hål. Blåsa lite på den. Nej men alltså. Ja, alltså jag har ingenting att säga. Alltså jag tycker det är så jäkla tråkigt att putta. Alltså putting with Ellie, hennes favoritgrej är ju putta. Jag skulle säga att allt annat nu går bra förutom puttningen liksom. Hål 10. Ganska smalt liksom utslag här. Och då får man verkligen se hur precisionen är på den här driven. Men ja, bara rakt fram måste jag komma. Oj. Ja. Jättebra. Men det, ja, det är så sjuka. Sådana bollbanor har jag aldrig sett i hela mitt liv. Jag har aldrig sett mig själv droa. Eller så mycket. Alltså aldrig. 122. Jag är lite mask men jag kommer kunna slå över träden. 122 meter. Jag tar järn 8. Som jag inte har slagit med idag. Lite nerför. Och när det lutar så här. Det gör att bollen kommer gå mer höger. Så jag får sitta lite mer vänster. Vilket inte är för då när det redan är mask där liksom. Ja. Alltså jag fattar inte hur jag kan dra bollarna. Alltså ja. Jag förstår inte. Nu ska vi göra dagens andra birdie tänkte jag. Uff, den där hålet i mitten där. Det är gropen. Väldigt enkelt par i alla fall. Och det, alltså man strugglar ändå med att ens göra par. Men alltså utslaget är så jäkla viktigt. Att den, att den inte ligger i skogen eller precis. Alltså nu låg den här lite mask. Men liksom, jag undrar hur mycket roligare det kommer bli för mig att spela golf nu när klubborna går dit de... Liksom, eller bollarna går dit de ska. Alltså det kommer bli så spännande att följa min egna säsong, eller hur? Det här är då Haninge Strands signaturhål. Det är väldigt kort. 116 till flagg. Men jag måste landa lite innan för att om jag typ kommer på... Alltså där flaggan ligger så kommer den typ åka av green. Motvind också ner för pitch. Så nu ska jag kanske tänka på att axeln inte behöver vara där. Alltså gå fram, alltså jag behöver inte göra så. Vi testar. Kör! Den blev jättekort. Vi ska slå ett till slag. Ta gärna nya. Det var lite mer vind än vad jag trodde. Where did I put? Här. Ta igen nya. Det var lite mer vind än vad jag trodde. Where did I put? Här. Ska jag testa med. För att få upp den liksom på, för den hålet ligger på lite kulle. Ja, det var inte bra. Det är svårt när den ligger så.
alltså jag har så många sådana så det är sjukt. Vi går vidare. Så, då har jag spelat 13 hål. Några hål fick ni se, några hål fick ni se på TikTok. Så ni kan också gå in och följa mig där om ni vill se lite mer. Summa summarum, jag älskar golf. Jag är så jäkla taggad på att liksom träna mer, spela mer. För att de här klubborna är så sjukt bra. Så nu tror jag verkligen att jag har möjlighet att gå ner liksom till noll. Nej, jag vet inte. Men liksom, det känns ju mycket närmare än innan med mina gamla klubbor liksom. Så det är väl vad den här kanalen kommer gå ut på. Min resa till scratch.